Jag ska bestämma den här exponenten och då använder jag mig av en potenslag här som gäller vid division som säger det att 4 upphöjt till en exponent här. Dividerat med samma bas 4 upphöjt till 6 kan jag skriva som 4 upphöjt till x minus 6 sådär. Och det här är lika med 4 upphöjt till minus 5. Så eftersom basen är lika stora då måste exponenterna vara lika stora. Så jag undersöker när x minus 6 är lika med minus 5. Jag får addera 6 på båda sidor. Så får jag att x är lika med 1.